en spännande resa. Vi ska resa ifrån den judiska begravningsplatsen på Haga Norra kyrkogård i Stockholm och ner till Centraleuropa. Och vi har Thomas Fürth, mångårig släktforskare i judiska familjer, som vår ciceron. Och jag är själv väldigt nyfiken på ditt föredrag. Vi hälsar dig varmt välkommen hit. Ja. Tack så hemskt mycket. Och det är kul att se att ni har blivit trots allt så många. För att det här är ju ett smalt ämne. Vi är 20 000 judar brukar man säga i Sverige. Och kanske 200 till 300 000 med judiska aner. Jag har bott judar i Sverige sedan 1700-talets slut. Och vi har enstaka personer som kom tidigare så att säga. Men ändå, det här är ett sätt att... Några av er har läst säkert min artikel i årsboken. Jag tänkte gå ner på djupet i den här föreläsningen lite. Så att en del kommer ni känna igen, men framförallt visa hur man gör när man ger sig ut utanför Europa och ska utanför Norden och ska försöka leta efter sina anor. Och det här är min farmors släkt, så att det är så det började. Och det börjar med en gravsten på norra judiska begravningsplatsen i Solna. Det är inte den äldsta judiska begravningsplatsen i Stockholm, utan det finns två till i Kronobergsparken och vid Aronsberg, också på Kungsholmen. Men det här är den stora begravningsplatsen norr om stan, som nu är i stort sett full, för att numera så begravs judar i Stockholm på södra begravningsplatsen, som ligger i anslutning till Skogskyrkogården. Men det här är en gravsten som står där som är över min farmors föräldrar, Filip Grossman, född 1849 i Mår. Det står på stenen. Och död 1914 och begraven först i den här graven. Hans hustru som var betydligt yngre, hon föddes i Prag. Hon dog 1934. Ingen av de här har jag träffat. Givetvis, jag är född efter andra världskriget. Medan däremot Fredrike Grossman här, som var min pappas mormor, har jag hört talas oerhört mycket om. Hon var mycket bestämd om, som bestämde väl lite väl mycket kanske över sina barnbarn till och med. Va? I alla fall fick man det intrycket av min far långt efter att hon hade gått bort. Så att säga. Här har ni Filip Grossman i sin kraftsdagar. Och här har ni hustrun som väl var ännu kraftfullare om jag förstår rätt. Va? Och om den här begravningsplatsen är slutet för de här två, så var början i Sverige den här. Den 11 december 1908 kom ett flyttlast till Stockholm med de här personerna. Det var... min farmors pappa, Filip Grossman, han var före detta fabrikör i Wien, hade haft en textilfabrik för damunderkläder, och så hans hustru, Fredrike, hon var född Engel, och hon, som ni ser så är hon betydligt yngre än honom. Och de hade fyra barn, äldsta dottern Margarete, eller Grete som hon kallades, var min farmor. Hon var nyligen gift när de kom till Stockholm. Och hade en, paret hade en son som var ett par månader gammal, och det var min pappa. Sen fanns det tre ogifta syskon som senare gifte sig i Sverige. Irene, Katarina, eller kallad Keti också, och Josef, eller Jorge, som är det ungerska sättet att uttrycka, eller man säger smeknamnet för Josef. Och pappan var ju från Ungern också. De flyttade in i en lägenhet på Odengatan 39 i hörnet av Luntmakargatan, för den som känner till Stockholm. När jag började då fundera över det här, var kom de ifrån? Va? Det står Mår på den här gravstenen. Och när man ska söka sina rötter utanför de nordiska länderna, i alla fall utanför Sverige till och med, så är det viktiga att man hittar ort
orten där folk är födda, inte landet där de kommer ifrån. För länder kommer och går, men orter består, brukar jag säga. Orter kan byta namn, men de flyttar inte på sig. Det finns ju folk i Centraleuropa som har levt i 5-6 olika länder utan att de har rört sig i fläcken från den plats där de är födda. Så att då förstår ni hur den politiska geografin kan ändra sig. Och det är något viktigt när man ska söka vidare. Var var han född då? Mår, vad säger det? Jag gick in i döboken. Det är ju ett vanligt sätt när man ska leta efter var folk är födda. Eftersom man hittar, man vet när de är döda. Ja, där står det bara att han var österrikisk undersåte. Och det gör ju ännu mer förvirrande för den som lever idag. Vad hade Mår med Österrike att göra? Och jag hade ju hört att han var ungrare från ursprungen, från Ungern. Jo, men Ungern och Österrike var samma land på den här tiden. Går man in sedan i mosaiska församlingen, som judiska församlingen hette då på den tiden, i dess födelse, vigsel och dödsböcker. Och det var folkbokföringsmyndigheten för judar i Sverige fram till 1910 ungefär. Då flyttar man över ansvaret från den mosaiska församlingen till de territoriella lutherska församlingar där judar, katoliker och andra trosbekännare bodde. Så att även om de inte var med i Svenska kyrkan så bokfördes de i fortsättningen i så att säga, de vanliga kyrkoböckerna. Stockholmare har ju en fördel när man ska leta efter folk var de är födda om man inte får tag i det på annat sätt som kommer utifrån, och det är ju Rotemans arkiv. Om de nu kommer till Stockholm någon gång mellan senare delen av 1800-talet och första två dryga decennierna av 1900-talet. Och här ser ni utdragen ifrån Rotemans arkivet över den här familjen. Och det står också var de är födda i kanten och var de kommer ifrån snarare. Det står Böhmen, och det gör ju ingen gladare. Eller även om man vet var Böhmen ligger, kanske om man är lite bevandrad i Europas geografi och historia. Men det är det som kallas för Tjeckien idag, eller snarare de västra delarna av Tjeckien. Och sen står det Wien i övrigt, va? Och det är ju lättare. Så att när man tittar efter då, så Philip Grossman på gravstenen står det att man född i Mår. Jag har hört att han var från Ungern, men sånt kan man ju inte lita på heller. Vad folk säger långt efter att de har gått bort som det berör. Va? Böhmen stod det i Rotemans arkivet, men jag hittar också ett annat blad i Rotemans arkivet. De finns ju bokförda flera gånger, familjerna. Och där står det faktiskt Ungern. Och när det gällde hustrun så var hon, står det hela tiden Prag. Och när det gäller barnen så står det Wien. Utom svärsonen då, min farfar, där står Böhmen igen. Föga upplysande, men det kunde jag ta reda på annat ställe var han kom ifrån. För han sökte näringstillstånd. Och på det sättet så stod det där när han fick ett brev från svenska kungen om att få idka handel i Stockholm och Sverige. Var han var född. Men jag ska inte gå in på honom i det här föredraget. Det handlar om hans svärföräldrar. Så att, och då kan man ju fråga sig, men finns det inga papper när folk kommer till Sverige? Och med dagens debatt om invandrare och flyktingar och så vidare, så vet vi, och den restriktiva hållning som numera råder. Va? Nej, det var fri invandring. Ni som hörde på Hans Hanner här från samma förening som jag också är aktiv i, genealogiska föreningar om inrikespass, vet att inrikespass var nödvändigt fram till 1860, då även utrikespass var nödvändigt för den som skulle till Sverige eller bege sig från Sverige eller röra sig i Sverige. Men från 1860 till 1914 var det helt fri invandring. Man har noll koll på de här människorna alltså, som kommer och åker. Såvida de inte söker svensk medborgarskap eller ansöker om tillstånd att idka någon typ av näring. Och det gör ju att det är ännu svårare att hitta dem. Rotemans arkivet är ett exempel. Va? Gifter de sig eller dör här, föder barn och så vidare, så hittar man ju dem också. Den som har judiska aner ska så snabbt som möjligt ge sig av till något som heter Jewish Gen på nätet. Här kan man få jättemycket hjälp. Det är en stor portal där man kan söka efter det mesta. Det här är första sidan som man får upp om man googlar in på jewishgen.org. Och här ser ni, här finns det sökrutor för allt möjligt.
Och då kan man söka till exempel på stad. Och det gjorde jag ju här då på Filip Grossman. Han var född i Mår. Så det är ju bara att lägga in Mår då. Och upp kommer det här. Här står det då. Som ni ser då så står det Mår i Ungern. Sen kommer det upp något annat också. Men eftersom jag visste att det var det här ungerska Mår. Så går jag vidare. Och fortsätter jag då på Jurgen och klickar vidare. Då får jag upp en bild över den här orten. Var den ligger, jag får en karta, jag får reda på koordinaterna geografiskt. Jag får reda på hur många judar som bodde där vid olika tillfällen. Om jag läser rätt här, 430 var det år 1941. Och lite fler tidigare. Och sen här vid sidan om så ser ni judiska församlingar eller grupper av judar som bodde i närheten. Så på det sättet kan man följa en hel släkt. För det troliga är att släktingarna fanns i närheten om de inte fanns i den här staden Mår. Då, va? Och var ligger Mår då? Ja, det förstår man upp den där kartan som ser ut så här. Det ligger i västra Ungern. Den del av Ungern som hela tiden tillhörde Österrike dit turkarna aldrig kom. Närheten av något som heter Balatonsjön. Och området är bland annat känt för sina Tokajviner. Och det spelar en viss del i den här historien. För att om Filip Grossman var nu fabrikör för damunderkläder i Wien så var hans övriga släkt som bodde kvar i Mår, de var vinhandlare. De sålde Tokajviner. Och hämtade och förmedlade vinodlarnas viner så att säga. Sen kan man gå vidare på Jurgen då och titta på olika databaser. Då finns det en särskild databas för Ungern. Går man vidare där och klickar så får man reda på att i Mår så finns det 10 registrerade personer. Klickar man vidare på det så får man upp den här sidan. Och då ser ni att den nedre delen där så finns en familj Josef Grossman. Med en hustru som heter Keti eller Kati. En son som är född i mitten av 1840-talet. Folkräkningen gäller 1848. Man ser när de är födda och hur gamla de är. Hustru, mannen 34, hustrun 30 om jag ser rätt här. Och sonen 5 år och sen är en 1-årig flicka. Ja. Hade de något med Filip Grossman att göra då? Ja, det visste inte jag. Det finns inga belägg för det i källorna. Men det är den enda familjen som heter Grossman i Mår. Även om de stavar nu på det ungerska sättet med SZ och ett N istället för två S och två N som på tyska. Så att det är bara att fortsätta. Och här är jättefint ordnat på Jurgen. Längst ut ser ni en siffra. Den siffran står för en mormonfilm eller på Family Search. Ett siffra. Så går man in på Family Search och lägger in den filmen. Och så får man upp filmen. Numera så är en del indexerat. Men filmerna kan man inte åka ut till Västerhaninge som vi i Stockholm kunde göra tidigare. Och rulla igenom. Där har jag suttit och rullat många filmer. De är borta nu, de här filmerna. Det är internet som gäller. Men de håller på att digitalisera filmerna. Inte indexera dem, det gör de också. Men det går ju mycket långsammare. De lägger ut dem ruta för ruta på nätet. Och den här filmen får man upp då. Och sen är det bara och bara, men att bläddra sig fram i filmen och så hittar man till slut det. Språket då? Ja, är det ungerska? Ja, senare är det ungerska. Vid den här tiden så är det latin faktiskt. För latin var officiella språket i österrikiska kejsardömen vid den här tiden. Va? Sen blir det tyska och sen blir det ungerska. Men det är inte något svårt. Det är väl, tyska kanske många behärskar lite grann i alla fall. Ungerska är värde med för många av oss. Men det är inget svårt så länge det gäller så här tabulära källor. Alltså. Alla som har varit inne i en födelsebok eller en folkräkning och så vidare förstår att det är kolumner så här. Och man förstår det är datum och de är födda eller döda eller och så vidare. Dödsorsaker kan vara problem, men det är egentligen bara att googla. Så hittar man det också. Det mesta går att hitta på nätet. Här är familjen som jag hittade. Och då gick jag vidare på Family Search. Och vad hittade jag då? Jo, då finns de judiska församlingen i Mår. Det var de som förde bok över judar från
1800-talet, början av mitten av 1800-talet och fram till 1895, då införs en statlig civil folkbokföring för alla invånare i Ungern, oberoende vilken religion. Men innan dess så är katoliker, protestanter, judar och andra uppdelade. Och den judiska församlingen i Mår, där fanns födelse, vigsel och dödböcker från 1841 om man tittar på Family Search-register. Men går man in i den här filmen så upptäcker man ju att det är bara vigselregistret som börjar 1841. Födelseböckerna börjar 1850. Och Philip Grossman var född 1849. Och folkräkningen från Mår var från 1848. Alltså han har fallit mellan två stolar helt enkelt. Hur kan jag bevisa att de här hänger ihop? Ja, då finns ju lite knep som vi som släktforskare ju använder till och från. Syskonspåret är ett sånt. Kan Philip Grossman knytas till Josef och Kati Grossman genom att undersöka sidogrenarna? Ja, då har vi en son som heter Mår som var född 1843 ungefär. Han var 5 år 1848. Och honom söker jag efter och hittar både hans två hustrur och jag hittar hans barn. Och en av barnen heter Cornell Grossman. Och sen hittar jag bland min pappas efterlämnade handlingar en liten fotoalbum. Så lite faktiskt, med tjocka pärmar till Philip Grossmans firmas 25-årsjubileum. Det är bara en massa foton i den. Med människor som, ja, de har skrivit sina namnteckningar under. Där finns en Cornell Grossman. Sen letar jag vidare i Wien, i motsvarigheten till Rotemansarkivet i Wien. Och hittar den här Cornell Grossman. Han kommer från Mår. Och jag får reda på hur gammal han är. Han stämmer med den Cornell Grossman som är född i Mår. Som är son till Mår Grossman. Och var jobbar han någonstans? Jo, han jobbar hos Philip Grossman i Wien. Ja, han hade massa anställda som finns på foton där. Men det är bara en som heter Grossman. Det var troligtvis brorsonen. Men jag har ingen belägg för det. Mer än indirekt så att säga. Här har ni en bild på honom till och med. Då gick jag vidare och så letade jag efter, kan det finnas ytterligare barn som är födda efter 1850? Alltså vi vet de här som är födda 43 och 49, flickan då, eller 47 som var ett år vid 48. Och så vet vi att eventuellt Mår Grossman, eller Philip Grossman kunde höra hit. Och han var född 1849, för det står ju på gravstenen och i dödboken i Sverige och så vidare. Det är ju inte säkert att det är så, men det kan ju inte ligga så långt ifrån. Så jag fortsätter in i den judiska födelseboken för Mår för 1850. Talet då, och 1853 så hittar jag en son till det här paret, Josef och Kati. Han heter Jakob. Och sen letar jag vidare med honom och han gifter sig i Mår och han får barn där. Han får en son som heter Josef som är född 1892. Och då börjar jag ringa i några klockor. För jag vet att min farmor, dels hade hon en bror som heter Joshi Grossman. Dels hade hon en kusin som heter Joshi Grossman som bodde i Barcelona på 60-talet och som mina föräldrar fick ett jul- och nyårskort ifrån. Här har ni ett av dem. Och då börjar jag förstå att det här måste ju vara samma familj. Va? Så att det är mycket som pekar på det. Och då har vi ett annat sätt att gå tillväga. Det är namngivningsspåret då. Askenasiska judar, det vill säga judar som kommer från Central- och Östeuropa, till skillnad från sefarder som är från Spanien och Medelhavet och en tredje kategori brukar man kalla orientaliska judar från Orienten då. Men askenasiska judar som det handlar om här då. De hade som en tradition att kalla sina barn efter avlidna nära släktingar. Medan sefardiska judar kunde kalla sina barn efter levande nära släktingar. Och Josef Grossman, han i folkräkningen, som skulle kunna vara far till Philip Grossman, han dör 1888 i Mår. Honom hittar jag i mormonfilmerna, i döboken för Mår.
1888 dör han. Ja, 3 och 4 år senare så föds min farmors bror Joshi Grossman i Wien 1891. Och 1 år senare vad som skulle kunna vara hans kusin José Grossman som bodde i Barcelona på 60-talet och som då är född 1892 i Mår. Ja, behövs kanske lite mer under fötterna, men det börjar bli ganska stabilt mark under fötterna. Ja, då åkte vi ner, vi gjorde en resa där hustrun och jag och min svägerska och bror. Och så hittade vi den gamla judiska begravningsplatsen i Mår. Och judiska begravningsplatser får inte läggas igen. Det vill säga de läggs igen av naturen själv givetvis. Med murgröna och väder och vind och sånt. Men det får inte, man får inte ta bort en gravsten och lägga igen en grav. Och vi fann då Kati eller Katarina eller Gabriella som hon heter när hon dör. Vilket gör det ju ännu mer förvirrat va? Om man har hittat rätt person. Men så var det. Hon hette Gabriella. Jag brukar säga det att judiska kvinnor vid den här tiden de föds med jiddisch klingande namn, gifter sig med tysk klingande namn. Om de bor i Ungern så dör de med ungersk klingande namn. Så att det här är inte lätt. Va? Men har man några sådana tips? Ja, här är hon, Katarina Grossman. Och 2 år efter hennes död så föds min farmors syster Kete, eller Katarina. Så var han son till Josef och Kati, den här Filip Grossman. Ja, trots att vi inte har någon födelsebok eller någon födelseuppgift, jag mycket tyder på det. Och ibland har man tur. Det var en änkan efter en kusin till min pappa. Son till Irene Grossman som var farmors andra syster. I källaren hade hon några gamla oljeporträtt. Lite skadade. Och på en lapp på baksidan så stod det att de föreställde Josef och Kati Grossman. Som var Filip Grossmans föräldrar. Så att så var det. Men fortfarande ingen födelsebok. Ska vi ta en resa till? I den här folkräkningen, jag ska inte gå tillbaka till, men i folkräkningen, om ni var observanta, och det var ni säkert inte för, jag bad er inte vara det, så står det var de är födda. Och där står det på Josef Grossman att han är född i Moravia i Politz. Medan hustrun och barnen var födda i Mår. Och var 17 ligger Moravia. Ja, det var ju Mähren då. Den östra delen av Tjeckien idag. Va? Och det står att han är född i Politz i den här folkräkningen. När han dör så står det att han är född i Tritsch. Men döböcker är ju långt efter födelsen. Vad som står om allt annat än dödsfallet på en gravsten ska man ju ta med en stor nypa salt. Eller till och med en döbok, va? Är det inte samtida så är det inte samtida. Ja, då gick jag tillbaka och så gick jag in i de här filmerna. Här har ni dem. Precis, den övre är folkräkningen. Där står det Morva Politz. Och den nedre är dödsboken. Där står det Tritsch. Och de här två orterna ligger ganska nära varandra i Mähren. Ja, då kan man gå in på Jewish igen och för att de judiska församlingarna i Tjeckien som skötte folkbokföringen för judar ända fram till andra världskriget. De är digitaliserade och fria att tillgå. De finns på Riksarkivet i Prag och man behöver gå in på deras webbtjänst och det får man reda på via Jewish också. Så att det var bara att leta och det bodde inte så många judar i Politz. Så att jag kunde gå igenom hela 244 tror jag totalt. Så jag kunde gå igenom hela boken under de här årtionden som var aktuella. Och här hittar jag då Josef Grossman. Han israelitisk står det. Det är alltså den tyska benämningen på att han var jude. Han var omskuren den 30 september 1814. Det är motsvarigheten till dopet. Fadern hette Moises Grossman och mamman Babeta Grossman. Och paten, alltså vittnen vid födseln, eller omskärelsen snarare, var Jakob Grossman och Rebecka Johanna. Och sen står det också vad rabbinen hette som omskar honom.
Varför stod det att han var född i Tritsch då, i döboken? Ja, går man vidare där och tar reda på vad hans föräldrar var födda, så att säga, så hittar man då att hans mamma kom från Tritsch. Och det är klart, när en person dör som kommer från en helt annan landsända och alla efterlevande är födda på det stället där han dör, så vad skulle de säga till den som skrev döboken? Ja, pappa var väl född i Tritsch, var det inte så? Nej, han var född i Mår, säger någon. Nej, det var Tritsch, säger en annan. Och så blir det Tritsch, fast han var född i Mår. Så funkar vi ju. Ytterligare en resa då. Från Stockholm till Prag. Vi följer Fredrike Grossman i hennes resa. Nu reser jag ju åt andra hållet. De reste hit. Jag reser ut tillbaka. Men så gör vi ju släktforskare. Vi reser tillbaka. Då tänkte jag visa hur man gör. Det är det vanliga sättet när man ska leta efter invandrade anor, så att säga. Det är att gå till medborgarskapsakterna på Riksarkivet. Filip Grossman hittar jag inte där, för han dör innan han blir svensk medborgare. Han dör ju bara några år efter han kommer hit. Han får en blindtarm som han inte klarar av. Medan hustrun, ett antal år senare, hon söker medborgarskap, Fredrike. Och det här är lite unikt, för kvinnor söker inte medborgarskap oftast, om de är gifta. Utan det är mannen som söker medborgarskap på den här tiden. Och hustrun hänger bara med. Vilket gör att alla uppgifter om den som söker medborgarskap, det rör mannen. Men nu råkar det vara en änka som söker medborgarskap. Och då får man reda på hemskt mycket i de här medborgarskapsakterna. Vare sig det är en man eller en kvinna. Man får reda på när de var födda, var de var födda, vad föräldrarna hette, vad de hade gått till för skolor, när de var konfirmerade eller motsvarigheten i det här fallet, sin bar mitzvah eller bat mitzvah, och så vidare och så vidare. Och vart de flyttade hit och dit. Och här står det, hon var behjälplig sin mamma i hemmet och sedan så flyttade hon till Wien där hon gifte sig med Filip Grossman. Vilket var helt fel, visade sig sen. Men jag orkar inte leta igenom, liksom. Leta igenom ett antal födelsevixelböcker och döböcker för en liten stad där det fanns 244 judar. Det var inte så svårt. Men gå igenom alla böckerna för Prag eller Wien. Alltså, det är ju städer som var betydligt större än Stockholm på den här tiden. Alltså, det tar evigheter. Dessutom bläddrar man säkert förbi dem första gången. Va? Då finns det lite andra sätt att gå till väga. Och det här Rotemansarkivet är inte unikt som vi många gånger tror. Även om det är för Sverige är unikt. Det finns motsvarigheter i Prag till exempel. Något som heter Pragpolisens uppehållsregister. Och där var det bara att leta efter den här Enoch Heinrich Engel som var pappa till Fredrike. Och här får jag hela familjen. Fredrike var den yngsta. Och dessutom, precis som i Rotemansarkivet, så kommer de här vid olika tidpunkter. Så det kommer nya upp så här. Här kommer en till. Och här kunde jag hitta att hennes föräldrar hade gift sig 1855 i Prag. Vilket gör det lättare för mig att gå in i vixelboken, den judiska vixelboken för Prag. Det kan jag tänka mig många som... Det var en stor församling med massor av människor. Va? Och här hittar jag också... Till skillnad från svenska kyrkböcker där det är ofta bara de två gifta står, de som viks, så står föräldrarna ofta med här. Förutom att vittnen står också givetvis, som i Sverige. Va? Men föräldrarna står oftast med. Va? Och var de kommer ifrån. Här fick jag reda på vad hennes mamma hette. Hon hette Julia och var född Stein och kom ifrån Smichov. Och Smichov är en stadsdel i Prag idag, men på den här tiden var det en förstad till Prag. Va? Här har ni vixelboken för Fredrikes föräldrar. Han var köpman. Han var född i en liten ort som heter Libomichel. Och då är ju nästa problem. Var ligger Libomichel i Tjeckien? Ja, det lär ingen kunna hitta på en karta idag i Tjeckien. Eftersom stan har bytt namn. Den heter något på tjeckiska. Nu var det inte så annorlunda på tjeckiska. Den heter Libomichel på tjeckiska, om jag nu uttalar rätt, vilket jag säkert inte gör. Va? Men tyska kan jag, men tjeckiska kan jag inte någonting om. Men inte särskilt mycket i alla fall.
Men det, en ort kan byta, ha ett helt annat namn. De är födda i en ort med ett tysklingande namn. Och den orten finns kvar idag, men den har ett tjeckiskt namn. Va? Ungefär som vi känner orter i Finland. Va? Det heter Turku eller Åbo, va? Men det är samma stad. Va? Och här ser man precis vad... Och sen ser man bröllopsvittna, Alexander Stein och Markus Engel. Nu börjar man misstänka att det ena kunde vara pappa till brudgummen och det andra pappa till bruden. Inte säkert, men det ligger väl något i det. Libomichil kan man hitta i sådana ortsförteckningar som finns på nätet också. Den fanns inte på Jewishien, för det var en sån liten ort det här. Och Horowitz som ligger i närheten, det fanns ingen information om att judar har bott där heller vid den här tiden. Tidigt 1800-tal, han var född 1829, den här Enoch Heinrich Engel som var pappa till Fredrike, min pappas mormor och farmors mamma. Däremot finns det något som heter familjantböcker för den här orten eller regionen. Och vad var det för någonting då? Jo, de österrikiska kejsarna försökte begränsa den judiska befolkningsgruppen i början av slutet av 1600-talet, början av 1700-talet. Och fastställde att det inte skulle finnas fler än 8500 judar i Böhmen som fanns 1720. Punkt slut. Och hur gjorde man då? Ja, såg till att det inte kom till några nya. Det vill säga man begränsade möjligheten för unga män och kvinnor att gifta sig. Det var bara första sonen i varje familj som fick gifta sig. Och det här förde man bok över. Och det som kan tyckas oerhört grymt blir en utmärkt källa för oss släktforskare. Nu gick det att komma runt det här. Då. För många judar gifte sig för en rabbin och gav 17 i att kejsaren ansåg att de inte var gifta för att det var rabbinens ord som gällde. De var gifta enligt deras sätt att se det lagligt. Och var de förmögna judar så var ju penningens makt som gällde. Då kunde man köpa till sig giftorätter av de som inte hade några söner och gifta bort. För de fick också en giftorätt. Så att det går alltid att komma runt sådana här system. Men familjantböckerna, där hittar man ju alla barnen då. Det lustiga var att den här Enoch Heinrich Engel, han finns inte med här. Vad gör man då? Är det här rätt familj? Det är ju Markus Engel, det verkar ju vara pappan. Ja. Då gick jag vidare och så fick jag reda på att hans far heter Aaron Engel och hans far i sin tur heter Markus Enoch. Och här finns någonting som tyder på att de har med varandra att göra. Men i alla fall ingen sån här Enoch Heinrich Engel. Var det här rätt familj? Ja, då finns det folkräkningar att tillgå. Och i de här folkräkningarna så kan man misstänka att det här är, de har på något sätt glömt bort den här yngsta barnet. De här familjantböckerna, det var på upphällningen. Systemet hade eroderat lite och man följde det inte riktigt. Och då följer man ju inte böckerna heller riktigt. Fyller inte i allt på slutet så att säga. Det avskaffas en 20 år efter att han föds. Den här Enoch Heinrich. Han var begravd, det fick jag ju reda på. Han har ju flyttat till Prag sedan. Där är han begravd på den stora judiska begravningsplatsen. Och på en judisk gravsten ska enligt traditionen stå vem man var son till eller dotter till. Och där står det mycket riktigt att Enoch Heinrich Engel var son till Markus Engel. Ja, det var så långt jag tyckte jag kunde och det är så jag skriver i uppsatsen i släktforskarnas årsbok också. Men sen dess så hittade jag hans födelsebok. Det var nämligen så att de katolska prästerna, som ju, det var ju majoritetsreligionen, de litade inte riktigt på de här rabbinerna. Eller kejsaren gjorde inte det. Så att kejsaren bad ju även de katolska prästerna att föra en kontrollbok över de judiska församlingarnas böcker. Och nu råkar den finnas kvar. Och där finns han med. Så att så kan det gå. Och här har ni en bild av honom dessutom, som jag hittade i ett gammalt fotoalbum. Jag tänkte använda de sista 10 minuterna till att göra ytterligare en resa i storstaden Prag. Där jag kanske inte hade de problemen som jag hittills har berättat om, men andra. Där jag rörde, jag kom ner till början av 1700-talet. Vi brukar säga att i Sverige har vi hemskt bra folkbokföring. Det har vi.
Men ibland så kanske vi tycker vi är bättre än vad vi tror att vi är. Va? Den är inte så dålig. Snarare skulle jag säga i vissa avseenden är mycket bättre om vi kommer till Centraleuropa än i Sverige. I andra avseenden är det sämre. Det som är bättre är att den redovisar ofta flera generationer vid födslar, vixlar än vad det gör i Sverige. Men här hittar vi då Heinrich Engels hustru, alltså min farmors mormor blir det, ja. Julia, hon var född i Smichow, som jag sa. Och hon var dottern till en kirurg som heter Jakob Stein. Och hans hustru Rosa, vars far hette Simon Reiniger från Prag. Så att de hade bott i Prag i generationer. Och jag hittar ju dem också, familjen Stein, i den här uppehållsregistret. Här har man dem. Då hittar vi ju Alexander Stein där som var vittne vid Fredrikes bröllop med Enoch Heinrich Engel. Och det andra vittnet var ju Marcus Engel, pappan till brudgummen. Men pappan till bruden var ju död. Så det var ju brorsan som blev vittne. Och det är ju ett vanligt sätt, även när vi tittar i svensk kyrkoböcker, att det här med dopvittnen, vigselvittnen och så vidare, det kan ge lösningen på problem som vi ställs inför. Va? Jag fortsätter bakåt, den här Rosa Reiniger. Hon var född 1794. Hon var dotter till Simon och Libotska Reiniger. Det hittar jag i födelseboken för Prag. De går ofta tillbaka, den här börjar 1784. Sen finns det inget innan, sen finns det bara folkräkningar. Men där kan jag gå in i den här familjantboken motsvarande. Då hittar jag Simon Reiniger. Han var son till Koppelman och Ester. Och så står det att han är gift med Libuska. Död 1831 i Prag utan levande söner. Eftersom den där boken förde bara bok över sönerna. Om de fanns, alltså. Döttrarna finns inte med där. Och så hittar jag hans hustru Ester, när hon dör. Jag hittar inte den här Koppel Reiniger, men hustrun hittar jag. Och så är det lustigt att det finns två döböcker som är parallella här. Utan att det är den katolska kontrollboken. Jag vet inte varför de har två böcker i församlingen. Men den kom väl bort, trodde de. Och så börjar de på en ny och sen får de båda. De är parallella, de är lite olika layout på. Men i den andra, och det skulle man ju tro att det är en helt annan person. Ester, hustru till Koppel med Naker. Död samma år i samma hus i Prag av samma dödsorsak, lunginflammation. Ja, då går jag till begravningsregistret för den judiska begravningsplatsen i Wolschan, eller Strasznice heter det också, i Prag. Och där står Ester Reiniger som Ester Menaker, hustru till Koppel. Och även sonen Simon Reiniger. När han dör 1831 på grund av ålderssvaghet då, i begravningsregistret, där står han som Simche Menaker. Är det samma person? Ja, det är det. För Reiniger, som de hette på tyska, de här judiska efternamnen, det är ju något som kommer ganska sent. 1787 blir det lag på det. Innan dess hade man patronymer, så att, precis som i det svenska bondesamhället, vilket gör det hemskt svårt att leta de gamla folkräkningar. Men varför hade de dubbla efternamn då? De hade ett när de var i det civila samhället och ett annat som religiösa judar. Jo, Reiniger är tyska och betyder en som renar. Det förstår den som kan lite tyska bara. Det är inte så knepigt. Menaker då? Ja, då måste man ju kunna hebreiska. Ja, hebreiska för en som gör köttfärs. Eller med andra ord, tar bort hinner, senor och vener som är förbjudna att äta enligt judisk lag. Va? Det troliga var att familjen var korsslaktare helt enkelt. Och när de skulle ta sig ett namn där, slutet av 1700-talet, ja, då fick de heta Menaker, för det var ju det som församlingen visste att de sysslade med. Men sen när kejsarens olika bokförare kom, så förstod de ju inte sig på det där. De kunde ju inte hebreiska. Så de frågade, vad då, Menaker? Ja, Reiniger. Jaha, Reiniger. Och så blev det Reiniger. Det är det sannolika. Ja, mer kan ni få läsa om i släktforskarnas årsbok. Så tack för mig. Besök gärna våran monter
judiska släktforskningsföreningen i B-hallen. Mitt emot finns genealogiska föreningen där jag också är ordförande. Och där finns flyktingregister för de som kommer med vita bussarna. Så att de som har judiska aner har nytta av GF också. Men de som inte har ju mycket nytta av GF. Tack ska ni ha. Vi tackar dig så mycket, Thomas. Det var oerhört intressant. Och vi vill ge dig den här lilla boken. Ja, tack så mycket. Tack.